Anita, goddagen! Och välkomna till PB-shoppen! Vi har som vanligt mycket goda priser på vårt mycket speciella sortiment. Och nu så ska vår kollega Seba berätta om våra superspännande saker. Över till dig, Seba! Te-kukare, me gusta. Fanta, me gusta. Silver-te, me gusta. Grön stol, me gusta. Konfett, me gusta. Sko, me gusta. Två skor, ay caramba! Diskmedel, me gusta. Suegas, me gusta. Häftstift, me gusta. Inomhusfärg, me gusta. Ay caramba! En roller, me gusta. Mikroboxung, me gusta. Ay caramba! Sotfläsk. Första hjälpen, me gusta. Sprit, me gusta mucho. Jessica Paulson, me gusta. Sven, me gusta. Har du tappat en skruv? Ay caramba! Jag fann den. Me gusta. Panta flaskor. Panta mera, me gusta. Fula kläder, no me gusta. Eva Hardenstedt stål, me gusta. När du trodde att det inte kunde bli något bättre, ring in om 10 sekunder. Jag sa 10 sekunder. Och få popcorn och silver tape. Bara på TV-toppen.